Första bilden ni kommer att se här nu, den är tagen från Glommersträsk, cirka 7 kilometer från älgen. Och den andra är från Sara Lidmans hemmen i Missenträsk, cirka 6 kilometer. Det här är från Rörträsk, cirka 4 kilometer. Och det här är från foten av berget där parkeringen ska bli. Storn han kom då att stå på en klipp som är 511 meter över havet. Och han var 47 meter lång, han var 12 meter brei. Han var 35 upp på manken och 45 upp på hårna. Och hårna ungefär 100 kvadratmeter. Och främde ramen gav då en tall, en mirtall, som hissen gav in i. Och hissen han gav då upp till mån. Och in i mån, bland tändren och bland harsmanla. Det var då information, försäljning och möjlighet till... Jag köper olika saker. Man kommer ju då gå in i älgen. Det ska kännas att man ger in i älgen. Det byggs helt på i trä. Revbenen är med ju då på i limträ. Och sekundär och premiär limträ som då bär upp stommen. Nu är jag på väg ner till nästa plan som är 4,5 meter djupare längre ner. Här blir då en konserthall för... Men cirka 350 gäster. Här blir möjlighet till vernissage. Du kan alltså hyra in det månadsvis om du är duktig vid tavlen. Och så var det lite utställningar. Jag säger ju trappa de mellan planerna. Och nu är han på väg och ska gå ner... Den restaurangen som är mitt inne i Womma. Och restaurangen han tar också då 350 gäster. Restaurangen var brann och speciell på det här sätt. Att om vi är ett litet gäng på 2 eller 1 på 10 eller 1 på 50 och 1 på 100. Så kommer upp som vajga på det golvet som man får som en kobas vår. Om du nu säger till höger denna så säger ungefär symbolen för det. Och längst till vänster säger då ett kärlekspar. Den får också lite eget hörn. Nu är jag på väg ner till ner i buken upp av stolen. Och det var en konferensavdelning av absolut det modernaste snittet som då. Finns av teknik. Det var 5 rum i olika storlekar. Och det som hör till det. Men han säger hur det är bukt och has. Alltså ingenting var rätt in i stolen. Du ska känna att du går in i en härlig kropp. Vi kommer ju snart att få se några vybilder. Det ser ut som ett taj i våra kronor. Men här är det inte rätt. Utan här tajen är på klippa idag. Men man får en liten känsla av att det handlar om vildmark och lite vatten och byar och samhällen och så.